Jag heter Anton de Jong och jag jobbar här på Parasitologen, SVA. Och jag tänkte visa hur man förpackar ett trikinprov på ett korrekt sätt. Man bör ha minst 25 gram muskulatur från mellangärd eller framlägg. Sen lägger man köttet i en fryspåse. Och se till att knyta ihop ordentligt. Men klipp inte av ovanför knuten här, för då finns det risk att det läcker. Och sen är det jätteviktigt att man tar ordentligt med absorberande material. Till exempel hushållspapper. Och så virar man runt så här så att det skyddar ifall det skulle läcka från den första påsen. Så lägger vi den här i en yttre fryspåse tillsammans med en tydlig märkning av provet. Provet läggs i ett vadderat kuvert tillsammans med en ihopvikt remiss. Och sen försluter man kuvertet ordentligt. Så nu är det skyddat av två fryspåsar plus absorberande material och ett vadderat kuvert. Så att det kommer fram till labbet utan läckage och på ett säkert sätt.